ju en mus som bor under bakbänken, så den bor under bakbänken och den har bott där i flera år redan. Jag vet inte om det är samma, men säkert släktingar i alla fall. Det var min morfar som var veterinär, och när jag fyllde 7 år så gav han åt mig Åbo djurskyddsförenings medlemskort, och så berättade han att djuren kan inte själv hålla sin egen talan, så att nu ska du börja hålla djurens talan alltid när du ser att något djur blir behandlat illa. Och det där tog jag väldigt högtidligt och på allvar. Jag har försökt följa hans råd och håller på med det här nu då sedan dess jag var 7 år gammal. Jag heter Britt-Marie Djup och jag är verksamhetsledare här i Turun eläinsuojeluyhdistys Åbo djurskyddsförening ry-TESY. Vi är på Åbo djurskyddsförenings katthus. Vi har 2 stycken djurhem, ett där vi håller våra vilda djur, och sen här, det här huset måste vi hyra för 3 år sedan när vi började få så mycket katter att de helt enkelt inte rymdes in dit i djurhemmet för vilda djur. Så här har vi nu sen då vårt katthus med ungefär 80 katter för tillfället. Katter hade vi i fjol 678 om jag kommer rätt ihåg, och i år så ligger antalet på 557 idag. TESY är egentligen ganska liten, men tack vare att vi har så mycket frivilliga så kan vi rulla en så här stor verksamhet och en så här vid verksamhet. Vi har anställda 5 personer och sen 3 stycken sådana här deltidsanställda. Utöver det så har vi ungefär 320 frivilliga. TESY Britt-Marie Djup. Terve! No niin, katsos kun meillä oli valvontaeläinlääkäri äsken kylässä. Vi har frivilliga som tar åt sig någon viss katt eller någon viss kattkull. Då går de in hit i burarna och så sitter de här i några timmar och pratar med de här katterna, och det brukar ge resultat. Inom några veckor så har vi redan en katt som sitter i famnen och kurrar och purrar och är jättenöjd. Det är faktiskt ett arbete som gör att de här katterna mycket snabbare får ett nytt hem åt sig när den tiden kommer. Gullevän. Man kan väl säga som så att de har haft det ganska tur här i livet när de har kommit till oss, för att här är varmt och skönt, och där ute stryker det en hel massa sådana katter som fryser och är i dåligt skick och som är helt utan sitt eget hem. Dem är det synd om. Här ser du lite av våra gåvor som vi får av vänliga människor. Att de här påslakanen är ju helt super när vi tar tillvara svanar. För att de blir helt lugna när man sätter dem och sitter inne i ett påslakan så att bara huvudet eller en bit av halsen och huvudet är utanför. Så då kan man ha dem på bakbänken i bilen utan att de är alls oroliga. Där sitter de i sitt påslakan och ser nöjda ut. Vilda djur hade vi i fjol 432. Nu är vi i veterinärrummet. Att vi har den stora lyckan att få varje onsdag hit en veterinär. Och hon vaccinerar och sätter sån här mikrochip och kastrerar faktiskt pojkkattorna här. På hennes klinik steriliserar hon honorna. Att det är så stort ingrepp att det kan hon inte göra här. På sommaren så är det här hela rummet fullt med alla möjliga burar där det finns små djurbebisar.
vanligtvis ju då ekorrarna och sen alla möjliga fågelungar. Likaså kafferummet, det är också alldeles fullt med burar. Så att det är nog så att det är inte alla människor som förstår hur dedikerat det är. När man har att göra med levande, kännande varelser så gör man sitt yttersta för att kunna hjälpa dem på bästa sätt. Ska vi säga som så att vi vet att det finns fast hur mycket sådana här fall. Och nu gjorde vi ett sådant samarbete med Turun Ensi ja Turvakoti. Med andra ord ett sådant här hem. Om det är våld i familjen till exempel så kan man då ta sig dit och bo där till dess situationen lugnar ner sig. Och det är ju faktiskt så att det är ganska vanligt att folk har sällskapsdjur. Och i sådana här fall har det här varit kanske en faktor som har hindrat folk från att ta sig till det här hemmet. Trots att situationen har varit mycket kritisk där hemma så har man tänkt på det här djuret eller de här djuren som man har och stannat hemma istället. Och tagit väl bokstavligen då lite stryk eller något liknande. Och det här är ju möjligt nu när vi har den här dygnet runt dejouren. Att det där som vi svarar i vår Djurskyddsföreningens telefonnummer dygnet runt. Så kan vi då förmedla avhämtningen av det här djuret från en sån här situation. Och sen när situationen lugnar ner sig och det blir uppklarat på något vis det här så sen får ju ägaren såklart tillbaka sitt djur. Men det här ville vi inleda det här samarbetet just därför för att det här djuret får inte vara ett hinder för att den här människan ska kunna söka hjälp när situationen är farlig där hemma helt enkelt. Det är ju en ny lag på beredning som skulle uppta djuren i grundlagen. Och det är egentligen där vi borde börja för att vi har nu redan en fungerande rätt så bra djurskyddslag som på papper verkar helt otroligt fin. Men sen när vi kommer till verkligheten så finns det en massa sådana här kryphål som gör att det sen trots allt den efterlevs inte den här lagen eller det finns alla möjliga undantag och det finns övergångstider och allt möjligt sånt här. Att också då när myndigheterna har fått reda på något sådant här fall där något djur har dåliga förhållanden så kan det i alla fall pågå år efter år innan det sen blir till slut en sån stor kris att man måste liksom ingripa med att avliva de här djuren för att de har sen då redan blivit i så dåligt skick. Att det här är helt ofattbart för mig och många annan inom djurskyddsverksamheten att sånt också som har uppdagats så inte blir åtgärdat omedelbums.